samma Jamboard. Så Taylor och McLaurin-serier. Så en Taylor-utveckling handlar om en approximation av en funktion runt en viss punkt A. Och en McLaurin-utveckling handlar om en Taylor-utveckling i punkt 0. Så det som står här är att f av x kan approximeras som funktionens värde till nollte ordningen plus funktionens derivata gånger x. För då har vi sett till att funktionens värde och dess första derivata är approximerat korrekt. Plus andra derivatan gånger delat med 2 gånger x kvadrat och så vidare. Om vi vill gå till nte ordningens approximation så är det den nte derivatan i 0 delat med n fakultet gånger x upp till n. Och det kallas alltså Taylor-serien vid 0 eller McLaurin-serien. Och som ni kan tänka er så kan man alltså beräkna hela, man kan i alla fall matematiskt tänka sig den här sekvensen som en oändlig sekvens. Så att en oändlig serie och vill man räkna ut den så kan man definiera den som en oändlig serie i Haskell och sen kan man beräkna den för ett ändligt prefix om man nu vill göra det. Men här vill jag illustrera då att det finns några steg som är ganska naturliga att dela upp den här beräkningen i. Den här formeln är ju ganska komplex, men den är naturlig att dela upp i några delsteg. Och då definierar jag några namn på funktionen här. För det visar sig nämligen att de här olika delstegen är alla homomorfier. Homomorfier har vi ju pratat rätt mycket om. Så första steget är en funktion som vi inte har sett förut som jag kallar för d-all. All derivatives. Så det är en matematisk funktion som tar en funktion från R till R. Och så skapar den en oändlig lista som består av funktionen, dess första derivata, andra derivata, tredje derivata och så vidare. Alla dess derivator. Oändligt lång. Och då kallar jag det här bara för att ha något namn på det, för en derivataserie av typen R till R. Så koefficienterna eller talen, värdena i serien är funktioner från R till R. Så själva funktionen, dess funktionens derivata, andra derivata och så vidare ligger här. Så varför gör jag detta? Jo, för att i här uppe så har jag ju funktionen, funktionens derivata och funktionens nte derivata och sånt. Så de på något sätt kommer jag att behöva i någon form. Så det här är första transformationssteget. Ta en funktion, gör en oändlig lista av den. Det är nog värt att notera också att funktionen själv bor här i listan som första element. Så att mycket information är kvar. Och man kan också nämna att de första två är det som vi kallade för bi eller FD tror jag, för någon tidigare föreläsning. Att vi beräknade en funktion och dess derivata samtidigt. Och de första tre värdena här är det som ni kallar för olika varianter av tri i assignment 2 som ska in nästa vecka. Så det här är på något sätt en oändlighetsvariant av det som labben baserar på. Okej, om vi nu har alla dessa funktioner, men egentligen vill vi bara veta dess värde i noll. Överallt är det noll här. Så då kan vi använda vanliga funktionen map på listor som tar en funktion och använder den funktionen på alla element. Och funktionen i sin tur är apply noll. Så om ni minns, apply noll är alltså det är en högre ordningsfunktion som tar en f till f av noll. Så om vi här har en lista av funktioner, eller en oändlig lista, en stream, en derivataström av funktioner, så har vi nu en lista av vanliga enkla tal. Vi har alltså glömt bort det mesta av funktionerna. Det enda informationen vi behåller är värdet i noll. Värdet är noll och alla derivators värde är noll. Och sen ser ni ju att här uppe så har vi dividerat med lite tal. Så det är inte riktigt bara derivatorna i noll som man behöver, utan vi behöver också de här talen. Och då har jag inte gett ett namn på den, men jag har definierat en funktion här som tar alltså en lista som jag kallar för ds. Och sen använder jag zip with delat med för att
på i varje position göra den här divisionen som finns här uppe i formeln. Och så dividerar jag den med något jag kallar för factorials. Så factorials är alltså den oändliga listan av n fakultet för alla n från 0 och uppåt. 0 fakultet, 1 fakultet, 2 fakultet, 3 fakultet och så vidare. Och gör jag den funktionen på den här listan så får jag då precis den listan av koefficienter som jag har i det här polynomet, i den här potensserien. Så det som står framför x kvadrat är den här termen. Det som står framför x upp till n är den här termen. Och så vidare. Och notera att här har jag bytt typ från DS, från en derivata serie till en potensserie. Och orsaken till det är att jag kan faktiskt definiera i Haskell en instans av mina numeriska typklasser för den här. Och jag kan definiera en instans för den här. Men det är inte samma instans. Så operationerna som behöver göras på listorna för att få en derivata serie är inte samma som för en potensserie. Nu, som ni kan gissa då är ju att om man börjar med en funktion här som är ett polynom. Och så gör man det här oändligt långt. Så kommer man alltid att få tillbaka samma funktion. Man kanske kan se det i termer av att om man deriverar x upp till n gånger. Så får man precis n fakultet som faktor. Och då får man fram den nth derivatan i 0. Så man kan alltså göra ett induktionsbevis som visar att för varje polynom så kommer Taylor-serien eller Maclaurin-serien i 0. Taylor-serien i 0 eller Maclaurin-serien då att approximera den exakt. den här sekvensen. Men för många andra funktioner är den också exakt om man låter den gå till oändligheten. Till exempel sinus, cosinus och exponentialfunktionen. För vissa andra funktioner så har den en ändlig noggrannhet för att det finns, den är korrekt bara inom en viss radie. Och vi hade sett det exemplet med 1 genom 1 minus x för några slides eller för några föreläsningar sen. Okej, så låt oss då titta på lite grann typer av operationer här. Så jag har behållit bara den här första delen, d-all, och tittat på dess typ. Så den tar alltså en funktion och det är en derivata serie av funktioner. Och vad är tänkta betydelsen av det här? Jo, att vi ska ha första värdet i den ska vara samma funktion, andra värdet ska vara derivatan och så vidare. Och som vanligt så är det praktiskt, om man nu ska räkna i datorn, att konvertera, att gå och lyfta sig från den här semantiska nivån till en syntaktisk nivå. Så om vi vet att vi kan evaluera ett funexp-uttryck till en sån här funktion så betyder det att vi borde kunna, eller vi kan hoppas att det finns en derall på syntaktisk form som tar ett uttryck och skapar listan, den oändliga listan av alla uttryck. Och som ni kanske minns så visade vi att der utan all från funexp till bara en funexp är inte en homomorfi. Vi visade också att om man går till ett par av bara de två första värdena, f och f', då är det en homomorfi. Och det som är lite spännande är att der all är också en homomorfi. Så vi kan alltså i en enkel rekursiv definition ta oss från ett uttryck som representerar en funktion till uttrycket och alla dess derivator samtidigt. Liksom parallellt beräkna alla funktionens derivator. Okej, och för att komma vidare här så är det väl intressant att notera lite egenskaper. Så först och främst, om man tittar på den här listan så står det f, f', fw' och så vidare. Och det betyder att listan från element 2 och framåt, alltså den här delen, det är egentligen samma sak som d-all av f fast på f'. Det här är f' första derivata och det här är f' n minus första derivata och så vidare. Så det här är d-alls tail som jag har skrivit här uppe. Tail av d-all av f är
dual av derivatan av f. Så det här betyder egentligen att dual är en homomorfi från derivering till tail. Där kan jag skriva upp här också, för det är lite intressant. Så vi har alltså H1 där all från D till tail. Det vill säga om vi kan arbeta med listan av alla derivator, då behöver vi då liksom att beräkna derivata är trivialt. Det är bara att slänga bort första elementet. Och det på något sätt, det är självklart om man lyckas beräkna listan av alla derivator, så är det förstås så att ja, tar vi bort det första elementet, då har vi derivatorna där. Men det är ganska fascinerande att man kan alltså implementera, om man har den här sekvensen, den här datatypen, och man kan implementera dessa operationer, så är alltså derivering en konstant tidsoperation i princip. Alltså om vi redan har listan, så är det bara att räknas ut svansen. Notera att svansen, alltså tail, det tar alltså en lista till en lista. Så den har den typ som man förväntar sig av derivata, att den tar någonting till samma typ. Okej, och den andra egenskapen är som vi sa att eftersom funktionen själv befinner sig först i listan, så har vi då den här biten. Att f själv är head av dual av f. Så tillsammans bestämmer de här två ekvationerna vad dual av f ska göra. Och dual av f:s huvud ska vara f och dual av f:s svans ska vara ett rekursivt anrop av dual på d av f. Och det i kombination med den här figuren gör att man kan definiera derol, eller specificera derol också. Det ska samma sak där. Att derol ska ha egenskapen att den ska ge tillbaka med head samma funktion som kom in. Och med tail så ska den ge derivatan av det första värdet. Så om man nu tar något exempel. Så vad är den här sekvensen derol? Så om vi tar ett polynom som jag sa, då kommer den att bli till slut efter en stund 0. Så i det här exemplet, polynomet id. Kom ihåg att id som är polynom är alltså funktionen lambda x till x. Alltså det man normalt sett som polynom skulle skriva bara x. Eller koefficientsekvensen 0, 1, 0 och så vidare. Så derol id, ja först är det id själv eftersom den alltid returnerar f. Sen är det konstant 1. Och sen är det bara nollor resten. Och jag skriver 0 här. För jag kan skriva en instans för ds där en oändlig lista av nollor är nollan som en lista. Sinus å andra sidan. Ja, vi vet att första elementet ska vara sinus. Andra elementet ska vara cosinus. Derivatan av cos det är minus sin. Derivatan där blir minus cos. Och sen är vi tillbaka till början. Så den oändliga listan av alla derivater av sinus är egentligen fyra element lång. Fast den är ju oändlig då. Den repeterar sig efter fyra element. Och motsvarande exponentialfunktionen som är sin egen derivata. Där kommer vi då få en lång lista som bara repeteras. Så att x, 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 x och så vidare. Så det har vi alltså. Om man nu ska beräkna de här Taylor-serien och McLaurin-serien så är ju nästa steg man vill göra är att applicera de här funktionerna på noll. Så det är de här blåa markeringarna. Vad får vi om vi räknar ut apply, alltså map apply zero på de här listorna? Jo, från id i zero, alltså id av noll är noll. Konst 1 av noll är 1. Och för alla andra värden så blir det bara noll. Och det säger alltså att funktionen ids värde i 0 är 1, dess derivatas värde, eller värde i 0 är 0, dess derivata värde i 0 är 1, andra derivatan är 0, ja, alla andra derivater är 0. Och motsvarande på sekvensen för sinus, sinus 0 är 0, cosinus 0 är 1, minus sin 0 är 0, minus cos 0 är 1. Och på exponentialfunktionen blir det ju enkelt då, det blir bara en massa ettor.
Så det är viktigt att notera här att det här är inte samma sekvenser som vi får med potensserien. För då hade vi dividerat med fakulteter också. För vi kommer kanske ihåg att vi såg den här sekvensen med bara ettor. Att det var potensserien för ett, jag kanske ska skriva det här någonstans, 1 genom 1 minus x var liksom då lika med listan 1, 1, 1, 1 som potensserie. Så det här är liksom en annan värld. Potensserie. Men när det handlar om derivata serier så är det inte samma sak. Så det här är liksom inte lika med då. Men som ni ser så finns det en del fördelar att jobba med derivata serier. För vissa kända funktioner har väldigt tydliga mönster. Vi får verkligen en fyraelementslista som bara upprepar sig, eller en enelementslista som bara upprepar sig. Och det kan vara rätt smidigt i vissa sammanhang. Och sen kan man ju alltid översätta till Power-serievärlden också. Vad bra. Då kan vi gå tillbaka och se om vi kan implementera i alla fall någon av de här funktionerna som arbetar med derivata serier. Jag ska byta till Emacs. Då ska vi in i vecka 6, live 6, 2021. Så jag kommer att återkomma till det här på torsdag också, men några exempel i alla fall. Först och främst, vi hade implementerat förut den här funktionen derive, så vi kan bara testa och påminna oss vad derive gör. Så derive av x är detta, x gånger x, så får vi då ja, ett uttryck som kanske inte är det vi skulle förvänta oss. 1 gånger x plus x gånger 1, eftersom syntaktiskt derivata är en ganska stort och fult uttryck. Och gör vi det två gånger så blir vi glada att vi slipper se det. Det här är alltså ett uttryck som är lika med 2 jämnt, men det syns inte för vi har här 0 gånger x plus 1 gånger 1 och så vidare. Så därför har jag definierat en enkelt d som är en kombination av derive och simplify. Det simplify är en enkel funktion för att förenkla algebraiska uttryck. Så att man istället beräknar d av x gånger x så får jag 2x. Och d av x gånger x är konst 2. Så att som ni förstår, om man ska prata om oändliga listor och derivator så vill man inte gärna göra den här versionen av derive. Man vill gärna göra den här versionen av derive. För det blir väldigt, väldigt stora uttryck. Jag testade igår eller förrgår när jag höll på att kolla på det här att den nionde derivatan av 1 genom x minus 1 eller vad det var. Den hade 3 miljoner termer. Om man inte förenklade uttrycken. Så att det finns, förutom att det är mer läsbart med förenklade uttryck, så finns det tydlig motivation av ren effektivitet. För att datorn inte ska behöva tugga igenom 3 miljoner termer. Så är det ganska bra att kunna förenkla uttrycken. I alla fall, här har jag skrivit ner den här egenskapen som vi pratade om nyss. Alltså att head och tail ja, är lätt definierat. Där roles head ska vara samma som e. Sen har jag också definierat en funktion som går ett steg vidare. Så alltså från att beräkna alla derivator så beräknar den också eval på alla derivator. Och det är ett steg i att kunna testa att funktionerna gör det man vill. Och bara för att försöka se vad vi har här så har vi då ett exempel, eval all, ja sorry, jag har SI. Så om jag tar de, just det, så värt att notera kanske DS här, jag har definierat det i den andra modulen, men det är listor. Så att det är vanliga Haskell-listor, så jag kan ta take 5 på SI. Okej, det är en generell funktion, så jag behöver tala om att jag vill ha en om jag vill applicera den på 0 till exempel så behöver jag göra någonting i stil med apply L0. Ja, okej, nu har jag inte definierat apply L här. Så låt oss definiera ett par andra funktioner istället. Apply 0, där hade jag den. Så jag har alltså definierat en hjälpfunktion som jag kallar för eval 2M, alltså Maclaurin-serien. Så eval 2M
Här ska ta ett funexp, så till exempel x. Och så ger den då en lista av, som vi hade på Jamboard, en lista av koefficienter, eller lista av värden som är derivatorna i noll. Och jag har valt faktiskt att sluta här, det vill säga att den här är bara två element lång, så när det bara blir nollor så väljer jag att sluta. Så att om ni vill se vad x gånger x ger, så är det alltså att x gånger x värde i 0 är 0, dess derivatas värde i 0 är också 0, men dess andra derivatas värde i 0 är 2. Så att den här evalto m kan alltså då beräkna alla derivator syntaktiskt, sen applicera eval på dem och sen applicera dem på 0. Och den här funktionen jag pratade om förut med division och sånt har jag kallat lite from McLaurin to McLaurin. Men det är inte det jag egentligen vill komma till. Utan, ja, den hoppar över den där för vi har inte så lång tid. Jag vill komma till mull. Så tanken här nu då är att eftersom jag hävdar att det här är en homomorfi så borde det finnas en definition av derivatan, alltså d där all, som hanterar multiplikationsfallet. Alltså någonstans så finns det ett fall där all av mull fg är lika med mull av där all f och där all g. Jag vet inte varför det här står två gånger. I alla fall, det här är det som jag vill uppfylla. Klippa bort den. Så. Jag vill ha en sån definition. Den finns i en annan modul, så därför definierar jag inte den just här. Så jag vill se om jag kan definiera mull. Och det här är då det man uttrycket man skulle vilja ha. Så frågan är vad som händer här. Så kom ihåg att jag har alltså en oändlig lista. En potentiellt oändlig i alla fall. Bestående av först en funktionen själv och sen alla dess derivator. Så att egentligen fs prim här, vi kan göra så att jag tar bort den här, alltså här leder jag den på nytt. Fs här är egentligen derivatorerna. Så om jag kallar den för fs prim så blir det lite mer förståeligt. Så jag har en funktion och alla dess derivator. Jag skulle också vilja illustrera ett syntaktiskt begrepp i Haskell som inte är så jätteviktigt men som hjälper i just det här fallet. Och det är at-notationen. Om jag skriver fs at och något liknande så betyder det här, om jag skjuter bort det ett tag, att jag låter fs vara namnet på hela argumentet och dess första komponent är f och fs prim är dess tail. Så det här implicit betyder då att f är lika med head av fs och fs prim är lika med tail av fs. Och om du minns så sa vi att tail är ju egentligen derivatan, så att på något sätt moraliskt sett så är det här derivatan av fs. I alla fall så är det där all av derivatan av f. Så att f är funktionen i sig, fs prim är dess derivata och fs är hela listan på funktionen och dess derivator. Okej, och samma sak här borta. Jag kan kalla den för gs som också har ett g och ett gs prim. Så om jag nu har dessa två oändliga listor med lite diverse namn så vill jag resultera det här i någon slags h följt av hs. Alltså en funktion, jag kan kalla den m istället för h låter som homomorfi. Så m för multiplikation, m följt av ms, where. Så vad är m och vad är ms? Och just ja, ms prim borde den heta. Så vad är m? Jo, det är tänkt att vara multiplikationen av f och g. Det vill säga att jag kan skriva bara f gånger g. Och ms prim är tänkt att vara derivatan av funktionen och inte bara en derivator utan alla derivator. Och det man är van vid är att det ska kunna gå att beräkna derivatan med hjälp av addition och multiplikation. Alltså det ska vara någonting plus
Oj, någonting plus någonting där det här är på något sätt ungefär f prim gånger g plus f gånger g prim. Men för att det ska vara rätt typ, det här ska ju ha typen ds av a. För att det ska vara rätt typ så måste f prim vara en lista. Och f prim, ja då är det egentligen fs prim som är min lista. Så jag kan skriva här fs prim. Och g, det ska också vara en lista. Så jag håller på att definiera listor. Så g måste också vara en lista. Och g, det är då hela den här listan på alla derivator. Och vad är gånger? Jo, det är min multiplikation, den som jag rekursivt håller på att definiera. Så att om jag kan definiera mull för en lista som är lite kortare, fs prim är ju ett snäpp kortare än fs, så kan jag definiera mull för den långa listan. Okej, och gör jag samma sak här så är f, hela funktionen, det är egentligen hela fs och g prim, det är gs prim. Alltså två listor och mull eller gånger här är också samma multiplikation rekursivt. Och additionen, ja det förutsätter att jag har någon slags add här då. Jag kommer att skriva bara plus för att faktum är att plusset här, så vi har alltså ett plus av typen, oj, inte en punkt, plus av typen DSA till DSA till DSA. Den är den vi har pratat om förut. Den är zip with longer av vanlig plus. Så det här är nu nästan en definition av multiplikationen. Så den här, vi kan testa om den fungerar. Om vi vill använda den mull på, vi hade här listan av x och konst, oj, konst 1 med x och konst 1. Och då säger den non-exhaustive pattern in function mull. Så är det någon som ser vad som är problemet? Vad är det som inte är definierat för den här funktionen mull? Problemet är att vi matchar på en icke-tom lista. Den förutsätter att den här listan, att båda de här listorna inte är tomma. Så det finns egentligen också, vi kan skriva det efteråt, det finns också fallet att vi har en tom lista här, gånger någon GS, eller att vi har en FS gånger en tom lista. Men nu vet vi då att tom lista här ska representera noll. Så det här är noll, det vill säga tomma listan i alla de här fallen. Så att om någon av listorna är tomma, vilket inkluderar fallet att båda listorna är tomma, så blir svaret bara tom lista. Okej, låt oss testa nu då. Mull. Ja, nu fungerar det. Och nu har jag inte tagit med den här förenklingsfunktionen då, så jag får göra map simplify för att kunna se om svaret blir rätt. Så att x kvadrat, 2x och 2. Så just i det här fallet fick vi alltså en treelementslista. Men hade jag börjat med sinus x eller någonting sånt och sinus x, då måste jag också göra take 5 kanske av det. Oj. Nu. Okej. Jag behöver få fram en lista först. Jag hade den här sin p förut. Okej, men vi är trevliga nu så att vi ska inte göra det. Men i alla fall, det finns några exempel längre ner i den här filen som visar hur man kan göra det på, att det här fungerar verkligen på oändliga serier också. Så det vi har illustrerat här, även om det gick lite väl fort kanske, är att vi kan alltså definiera fallet med multiplikation som en homomorfi. Om vi liksom definierar att målet här är listan på alla derivator. Och det kommer alltså fungera att implementera en sån funktion som en typklass så att vi kan göra sen instanser för gånger och plus och minus och sånt. Så att vi kan få uttryck som vi skriver som, vad ska vi ta, 1
plus 1. Och så kräver vi det att det ska vara en derivata serie av real. Eller, ja, vi kan inte ta mer komplicerade exempel. Så vi kan alltså, förutom de instanser vi har sett tidigare, så kan vi också göra en ny instans här som arbetar direkt med oändliga sekvenser och derivator. Vilket på något sätt är lite grann lab A2 på steroider. Så det kan vara lite kul att jämföra med. Okej, tack. Det var allt nu. Nu är det strax övning. Se till att utnyttja hjälparna som finns där. Hejdå!